Victoria kallad till allvarligt möte på slottet av kungen, svarade på frågor. Kronprinsessan Victoria har befunnit sig på slottet. Som framtida drottning vilar ett tungt ansvar på kronprinsessan Victorias axlar. Av alla kungabarnen har hon flest kungliga plikter och gör ofta kungens sällskap för att förbereda sig inför livet som statschef. Nu har hon kallats in till slottet av kungen, för en alldeles särskild anledning. Kungen kallar kronprinsessan till viktigt möte. Det var under fredagen som det hölls ett allvarligt möte bakom lyckta dörrar på slottet, närmare bestämt en informationskonselj. På plats i den ståtliga konseljsalen var kungen, kronprinsessan, statsministern och regeringen. Det är kungen som kallar in till dessa informationskonseljer, och det är han som leder dem i egenskap av statschef. Syftet med dessa möten är att statsråden på plats ska informera kungen och kronprinsessan om aktuella händelser inom sina politiska områden. Det kan röra sig om lagstiftningar och utredningar, till exempel. Dessutom svarar de på frågor som kungligheterna har. Det är ju viktigt att statschefen är uppdaterad kring rikets angelägenheter, så dessa möten hålls ungefär 4 gånger per år. Nya bilden på kronprinsessan Victoria på slottet, Silocan. Mötets huvudperson och värd, kungen, bar sedvanligt en marinblå kostym. Kronprinsessan Victoria livade i sin tur upp det allvarliga mötet med baby Rosa, från topp till tå. Stockholm bjöd på murring, kyla och spöregn, men det stoppade inte Victoria från att rocka både barbent och stilettos. Stilsäkert. Mötet innebär också en paus från kronprinsessans heltidsstudier, som hon just nu genomgår. Det är på militärstudierna hon lägger all sin kraft, men gör vissa avstickare, som nu.